Detta har hänt. Nej! Vad hände? Nej! Ska jag halkade på en isfläck. Nej. Och så fortsätter det. Jag hoppar väl. Aj. Badade du min man, Hanna? Nej. Han slog mig. Nej, det gjorde jag inte. Right. Här får du en kram. Jag ser ju dig, Emelie. Du är nästan nere. Ja! Du är framme! Ja! Åh! Ska vi trycka på knappen innan man ramlar ner i världen? Ja, det var just det. Jag var när jag klarade hedligt och helt utan hjälp. Ja. Vad skönt. Minecraft is huge. Level 14. Huge. Ja, oh, Minecraft is huge. Nu är vi typ ute i något sådär survival mode. Ja. Mjölk, vad ska man med det till? Kan, om man blir förgiftad kanske. Av häxor. Narrowing machine. Återhämtningsbrygd finns det. Jag vet inte, jag tror inte vi ska göra någonting i det här huset alltså. Det är gott med mjölk. Nej, jag tog ju bort mina boosts när jag drack. Det är en väldigt liten ö och det finns inte så mycket att göra här. Nej. Ah, vad hände? What? Jag gick på den här plattan. Och så hamnade jag i luften. Någonstans. En platta. Det fanns ju en pressure plate där. Nej. Den försvann nog när jag gick på den. Okay. Jag ser en pressure plate men det händer ingenting om jag går på den. Nej, du, jag vet inte vart jag är. Jag är i himlen. Men är det i det här första rummet? Ja, i det där huset. Ja, men när du använder den så går det inte. Asså? Den är framför någon grå grej med svamp på typ. Ja, nej men jag tror den är väldigt seg för nu fastnar den här pressure platen här också. Det ser inte ut som att den har åkt upp typ. Nej. Och jävlar vad jag flög. Ska jag bara stå kvar på den eller? Ja, gör det. Annars teleporterar jag. Return to normal size faster to find the exit. Ja, jag såg ju Hanna. Han är ju svart. Oj! Det är en version av huset fast mycket större. Ja. Kan jag också hoppa typ skithögt? Ja. Nej. Nej, du får nog gå på den plattan där borta. Så att jag vilken platta? Nej, början. Jag ser inte början här. Jo, på den här gröna här. Va? Här, kom. Oj, jag råkade hoppa efter världen. Det var inte meningen. Gjorde du det? Vad det var så? Gud, nu var jag supersnabb samtidigt. Det laggar verkligen jättemycket. Det är så här laggar fan. Det är jättegott. Jag tror man ska upp hit. För här är ju västa ministegen som man kan klättra upp för. Och här är ju en pumpkin. Gud vad snabbt det var. Här är minipumpa så man ska ju nog ner hit. I så fall. Nej, det finns ju en på denna sidan också. Här står ju något. Skyltat. Sätt span här. Det är snow water. Try to reach the lowest point. Men det här hålet fanns ju i minihuset också. Jag vågade ju aldrig hoppa ner där. Alltså, var försvinner du? Det är inte lätt att se dig eftersom du är så liten. Au! Nej. Jag... jag ska se om vi hittar det. Är du uppe på taket? Ja, eller jag är ute på gräsmattan. Jaha, man kommer upp på taket igen. Det går superfort också. Här ska tydligen exit vara. Här? Ja, genom det här hålet. Det fanns ju i minihuset också. Ja, det var normalt. Span ner, ja det ska jag göra. Är man ner här? Ja. Åh jävla. Men there is no water. Okej. Okay. Åh! Oh, det var så nära. Alltså Kim, jag kommer aldrig klara det här. Nej, inte jävla. Nej, nu får vi se till att klara det här. Ja. Ja, jävlar. Är de dumma i huvudet eller? Då, alltså. Åh, oh, gud. Det är så... Jag tror jag klarar det. Jag klarar det. Jag har också jättenära klarat. Så till och med ska teleportera dig. Ja, gör det. Nej! Mig kan du teleportera. Ja, men inte mig. För jag... Du. Måste man dricka mjölk? Nej, det behöver man inte. Man bara förlorar sina krafter. Ja, det är därför man vill att man ska dricka det. Ja. It's a trap, don't do it. Ja! Klar det? Ja, nu kommer hon. Ja! Ja! Jag har ju bara två barn kvar. Oh. This one is called hardware.
Här ska man nog stå. Varför händer det här alltid? Men, ja, men kan du trycka på knappen? Ja, nu fastnat. Okej, okay. Oh, nej. Ja, oh, det här var ju coolt. För att visa den typ om man ska höga i handen. Pilar och shit. Vad är det vi har i handen? Ja, mjölken. Vad är jag som kastade en mjölk? Ouch. Aj! Det var ju inte rätt. Hit tror jag man ska. Nej, det skulle man inte vattnet vara där. Åh, oh, jag var jättenära. Jag med. Ja, men tryck på knappen någon. Jag gjorde ju det innan. Nej, ja, innan jag. Man måste göra det varje gång. Jag står här på pilen. Ja. Aj. Jag chansar på att vi ska stå i andra hörnet. Jag chansar. Alla bara, jag chansar. Aj. Okej, det var inte det smartaste jag gjort. Jag hamnade mitt på den där handen alltså. Var det rätt? Ja, jag klarar. Vadå? Inte... Nej! Vad nära du var. Man är inte så nära utan av vattnet här. Nej, jag ska se om jag hittar en kista. Aj. You go and do that. Då var det där, Kim. Ja. Jag var typ en platta. En platta ifrån. Oh, där var en kista. Ah! Ja! Jag var en platta typ till Goro typ. Ja, ja, det var en platta ifrån. Det är sex med mig. Tänk om jag dö nu när jag hoppar ner här igen. Hoppas det. Ah. Det blir jättekul. Vad har du gjort idag, Hanna? Va? Vad har du gjort idag? Jag har käkat flingor. Vilken produktiv dag. Så har vi. Ja. Vart på toaletten. Och så har jag klätt ut katten. Det är det jag gjort idag. Jag hade klätt upp den, men vi släppte ut den. Jag sa inte klätt upp katten. Det är lätt som för det. Nej, ni får fan ta ner mig härifrån. Okej. TP. Vad är Hanna då? Kolla, så är diamanten där också. Behind you. Ja, ja, diamant. Moria. Sista. Moria. Vad ska det betyda? Ingen aning. Det är kul att konstatera att den här The Drop 2 var lite sårare än The Drop 1. Alltså. Ja, faktiskt. Åh, oh, vilken laggban. Nu är jag här. Moria. Men, hade jag varit insatt i Lord of the Rings hade jag nog... Nej, jag har sett den. Eller jag har sett den, men alltså jag kan ingenting. Vad fan ska man? Hit. Jäppla. Så den här där figuren. Överlevde jag eller har jag dött? Jag har bort mig lite här. Inte. Jag hoppar och ser vad som händer. Oh my god, jag klarade seriöst det. Jag klarade hoppet. Jag har inte ens kommit in. Har du inte kommit in än? Nej. Åh, jag hittade diamanten också. Gör alltså, jävlar, det här var min bana alltså. Ja. Oh. Sätts barn. Har du redan kommit igenom hela? Ja! Jag står här och väntar på er. Det är inte så långt, ni ska hoppa ner. Jaha, jag bara sprang rakt fram. Ja, man måste springa rakt fram ganska länge. Alltså inte länge, så typ en bit. Och sen ska man hoppa ner. Oj! Alla bara sprang jag rakt ut. Vad det heter? What? Jag tror inte att vi hamnade rätt nu. Inte jag heller. Oj jävlar, jag trodde jag skulle ramla ner. Jag älskar att du avslutar med att jag är geniet och ni är tröga. Nej. Jag ingenting. Fast frågan är jävlar, att jag vet inte, jag kanske inte är på rätt ställe liksom. Nej. Men det är i alla fall här man ska ta diamanten. Sen så är det en knapp. Ja. Som är typ grå med, alltså den är grå med, eller svart med grått. Vad händer om jag trycker på den? Svart med grått. Ingen aning. En svart bomull bakom. Det är meningen att jag ska kunna hoppa, tror jag, fast det går. Jag tror vi sprang lite fel. Jag tror också det. Helt vilsen här. Jag tror jag är fast här nere. Men här är ju ett hål som fortsätter ner. Nej! Här! Kolla! Kan det nej! Vara här? Nej! Dog alltså, skjut mig! Hoppstyrkan går inte att använda här. Nej.
Det var här man hittade diamanten i alla fall. Men jag vet inte om det är här man... Nej, vad tusan hände? Man skulle ju sätta span där innan man hoppade ner. Vad fan, jag åt ju bara... Vad är det här? Det är ju vatten. Va? Var det vatten? Jag tror... Nej, jag vet inte vart jag hamnar nu. Jo, jag tror jag hittat rätt nu. För, du vet, rätt. På den... fortsatte du över en bro, Emily? När du kom ner? Detta är typ omöjligt. Jag har hamnat på två helt olika ställen. Ja, men jag har hamnat där man har hittat diamanten i alla fall. Ja. Och så ska man kunna använda kaninen med knappen för att hoppa upp i. Ja. Men det funkar inte. Jag typ bara buggar i marken. Asså. Så du får typ teleportera mig. Ja, det kan. Jag har i alla fall... Ja, okej, kan någon TP mig också? Varför skrattar du åt mig? Du kunde inte riktigt avsluta meningen. Jag? Ja, du bara, jag har i alla fall. Diamanten, så här. Nu ska vi se här. Star Moiti. Ja. Game over. Jag dör med, eller jag går hem med den... Jag med nu är då? Diamant. Är vi klara? Ja, nu är vi klara. Jaha, okej. Okay. Jag fattade ingenting. Det finns ju ett rum kvar, men där kommer inte vi in. Jag har inte tagit alla diamanter. Nej, vi är dåliga. Men hur många förra diamanter fick vi i alla fall? Mer än på förra. Ja. Okej, okay, men ja, det här var ganska kul. Ganska. Ja. Ja, ganska. Men det var... Det var ganska kul. Det var ganska kul. Mm. Ja. Ja, men det var ganska kul. Alltså, det var inte det roligaste jag gjort i mitt liv. Och det är inget jag längtar efter att göra igen. Nej. Men det var ganska kul. Ja. Mm. Oh. Nice. Tack för att ni tittat. Ja, tack. Tack och hej, lever på steg. Tack för att ni tittat på den här ganska roliga mappen. Ha det bra. Hej då! Vi syns igen snart igen. Ja.